Nu kör vi. Nej, fy fan. 3, 2, 1. Let's go. Nu springer modsen. Och modsen springer iväg med att klicka på de här knapparna. Ifall ni... Jaha, vad fan? Race, det funkar inte. Fine, vilken knapp? Va? Jag blev... Va? Jag rekommenderar att inte klicka på den längst i höger än. Men vilken knapp? Jag blir rund, jag fick inte på knapp. Så nej, jag det. Nej, jag tror att det där funkar inte, suspekt. Jag tänker att vi måste samlas, right, eller? Ska vi bara... Ja, nej, jag tror inte vi vill samlas, för då kommer alla dö samtidigt. Men jag tror att vi vill... Ska vi dela upp oss i små grupper då? Vi kan inte vara ensamma, tänker jag. Ja, tydligen. Oh, nu kommer de. Men det där, oh my, jag är så död. Det där var ju typ 2 minuter, eller vad då? Ska vi... Ja, jo. Ska vi dela upp oss i 2 gånger här? Oh, vänta, får vi ta ifrån de här systemen? Ja. Det hoppas jag. Ja, ah, där är det. Jag har en bit så döda. Ja, är det kraften? Ja, vänta, men ska vi... Var hälsad, jordling? Frågan är... Var hälsad. Vill vi ostöra dem? Hornet? Men frågan är, ska vi... typ sätta oss i monsnack 3 eller någonting? Raggi och kraften. Ja, just det. Okej, Fille är här för att hanta oss. Ja, det här var inte bra alltså. Vad vi säger här... Mm. Jag kan inte, jag springer tillbaka till er. Åh, vad jag blev mogusrätt där. Okej, Vad ska jag har en knockback, 10 pinnar. Jag har en blixtfiskare, det är one hell of a board alltså. Så vänta, målet är då att döda draken då, va? Ja, ja, precis. Okej. Så vi måste vara dream helt enkelt. Det... Okej. Fast vi är lite bättre än honom. För att vi, ja, gud ja. Vi spelar mot 100 pers istället för 5 liksom. Exakt. Här borta en lava pearl så hittar vi iron för att göra en bucket så kan vi göra nether portal. Yes. Vart är du ungefär? Utan att skaffa kortfan. Jag sprang vidare till öknen. Yes. För att jag har... jag saknar sten, men utöver det så har jag grejer till att göra en iron bucket. Yeah. Jag får bara en. Nej, 2 kan jag. Se om jag kan se. Ser du savannan? Jag... Är mobs av? Eller mobs... Ja, är ni på andra sidan här eller? Där var inte, jag tror jag ser en lavapall. MSG är koordinaterna sen. Ja, där. Jäklar. Någon som... Okej, jag tror att han fuskar. Ser jag lite ut som det. Det var ganska dåliga fusk, så att... Man, jag menar... Hey, he tried. Hur det är som är här. Jag kallade snabbt. Bakom honom! Jag är ganska långt bort. Jag antar att de hade inte ens funkar nu. Det går ju typ inte ens så... Liksom... Där, är ni. Jag kommer mot honom. Vadå? Nej, det är så svårt att det laggar! Okej, så. Ja, så. Let's go. Han hade väldigt oroande att det är någon som är ja, så pass. Ja, jag tycker vi tar och drar oss in i nära filmen. Ja. Ja. Jag är rädd för att hoppa ner i... Någon. Nu så. Ah, nu. Vad kan vi behöva? Jag ska bara stå i 10 sekunder typ. vi behöver rita ett fortress i alla fall. Ja, läskigt. Har du någon av mig? Tror du någon av er med trä? Jag har ganska mycket trä. Bra. Jag tänkte vi drar åt det här hållet. Ja. Och så försöker vi få tag i lite guld typ. För att få någon armor typ. Oh, jag gissar man kan använda sin jäkla knuff. Jaha, vänta. Har ni lagt ut... Det är Wraith i så fall. Vad leder den här till? Jag tror inte jag vill veta faktiskt. Att, står det borde vara om. Står 20 pass. Jag kommer Amogus och så blir jag provar det där. Ja. Det här var ju faktiskt jätteinte bra. Ja, för vi har inte kunnat kolla igenom att det finns något bra ställe heller, utan vi har bara hoppas att det finns inom borden liksom. Ja,
Det får jag faktiskt hoppas, men det borde ju finnas också. Så jag hittar min guld. För de inte jag måste bara stå här i några minuter. Jag mördar Gidosk. Det tycker jag, det tycker jag är en bra idé. Ja, vi kan väl åka, vi kan väl sticka ner hit egentligen. Ja. Yeah. Oh wait, då skriver jag. Oh, de är smarta nu. Jobbigt när de ska försöka berätta vart vi är. Ja. Ja, vi vill nog lägga ruschen nu, för nu tror jag det är på väg ut här. Yes, ja. Ja. Okay. Jag tänker bara att jag ska försöka döda den här ändå med någon. Se om jag kan få en pearl. Och vad sagt ni nu då? Här, bra, okej, lugnt. Jag vill dock inte att den... Jag vill aldrig teleportera. Kom hit. Ja, lugnt. Ragg, kom långsamt. Ta sen. Vannade du något, snubbe? Vad sa du? Vannade du något, snubbe? Ja, det var en snubbe som fuskade upp lag och höll på. Nej, den använde en speed potion på sig själv. Men han var uppe i luften. Typ 4-5 block över. Ja. Oh, nice play. Jag, nice. Jag satt i samtal med snubben. Jag tror inte att det är en grej. Se om vi kan få lite pearls från dem. Ja, det här kommer ta långt. Nej, ja. Kanske kan få något användbart dock. Ja. Oh my god. Ja. Yeah. Oh, jag fick obsidian och iron boots. Nice. Oh, nice. Nether brick. Men alltså, det måste finnas ett fortress någonstans. Det kommer säkert att belägra det också. Det kommer stå liksom kanon. Det kommer stå artillerikanoner utanför. Okay. Vågar man bygga en bro här eller kommer man lägga och så hamnar man i lava? Ja, jag tänkte på om man kunde fixa någon sån här levitating grej. Jävlar, du bara kör. Levitation är 50, så du kommer bara åka rakt upp på taket så kommer du dö när du landar. Well. Jag har gjort den själv. Jaså. Snyggt byggt fräsig kärre. I end. Man ska försöka döda draken med det här. Det träffar med pilar och shit. Det bara... hemskt. Okej, okay, jag tar en till där på. Ja. Ja. Alltså helt ärligt. Hej, varför gick han inte i båten? Ändå man såg nästan mer läskig när de laggade. Ja, jag tycker det. Oh, nice. Way. Okej. Okay. Över nu. Jag får det. Ja. Vad vet du? Nej. Det känns som när man inte hittar någonting så att man får en achievement för att man har liksom gått i alla biomer. Kanske med racing då behöver berätta vilken dimension ni är i. Exakt. Spelet gör det åt en. Det är inte jätteförvånande. Ja, det är tur att ingen av oss är speedrunners egentligen. Det hade varit lite pinsamt. Ja, okej. Okay. Ja, det är tur att jag har Hornet inte speedrunner. Det hade varit lite pinsamt. Ja, de måste kunna väl generellt sett. Oh, shit, det är en snubbe här ju. Ja, jag tror att... knappen gör att den TP'ar till random personen. Ja. Alltså det går ju honestly typ inte ens att slå människor här. Nej, jag vet inte ens vad. Oj. Okej, bra. Nice, let's go. Jag har ingen aning om jag fick en träff där eller inte, men... Finns det någonting bra här som vi vill ha? Jag tror inte det. Ja, nu är det den snubben här igen. Va? Jag kan inte... Oh wait, de hjälper oss lite. Oh shit.
Ja, nu har jag ingen aning. Vänta, är det en till snubbe? Oh, god. Wow, vad händer? Ja, jag tror Race inte tänkt igenom det här. Nej. Jag kommer dö. Nej, jag kommer också dö. Nej. Jag var inte beredd. Vad hände med mig där? Jag bara flög. Jag menar, jag har tre pers på mig. Ja, det... vad gör vi här då? Ingen aning. Bara... Ge spawn boost. Ursäkta? Vad gör det? Va? Ja. Vänta, va? You're not supposed to be here. Ja, oh, nej, Race har inte sett igenom det här alls. Ah, alltså, jag har fyra pers på mig nu. Oh. What? Det här är så bogus. Oh my god. Ja, den här speedrunnen är helt sönder. Det är... Vänta, vad är jag här nu? Alla var död. jag tänker att jag dör. Oj, okej, jag dör ändå. Jag dör. Så försöker jag fixa någonting. Okej, den alltså jagar mig, men det var inte Sverige flyver. När Race satt ut sin knapp så var det GG. För att nu har vi letat i 30-40 minuter i Nedru och det är bara börja om liksom. Ja. Jag tror jag dödade 8-10 pers innan jag dog, men det hjälpte inte för det kom ni snubbar med järnarmar gång på gång. Ja, jag tänker, jag chillar att någon annan har lyckats lösa alla världens problem. Alla problem, ja. Och han ramlade själv. Actually, jag tänker bara... Au. Vänta, de har ju diamantsvärd, varför tar de så lite på mig? Men jag har haft ett block. Det är på no, thank you. Ingen av vad den gjorde. Jag tänker typ att det är en random kompis. Var hälsad! Vad står du med TNT? TP player. För det är allt jag har. Ja, vad gör vi nu då? Vi har ingenting. Det var att Race förstörde speedrunnen. Alltså, ja. Jag tror jag... vad är jag nu någonstans? Ja. Hej, någon obsidianrum tagg? Ja. Fast jag kan inte dö här innan. Vi är under vatten och vi håller på att drunkna, fast vi typ får tillbaka HP snabbare än vad vi drunknar. Ja, vad händer? Ja, nej, det vi skulle behöva från Race nu är ju typ IFN Race egentligen. Vänta, jag kan komma ut från Obsidian-rummet genom att dö av zombies. Ska vi... Har du dricka kort ut på? Jag tänker att det spelar inte en stor roll om folk får reda på det. Vi 500, har ingenting. 500, 1300. Jag kan hälsa i alla fall att keep inventory på igen. Ja, men det... Jo, men det spelar ingen tid. Det hjälper oss. Ja, hallå. Ja, tjena. Ja, men vänta, jag har lite saker du kan få, vänta. Ja, tack. Och så kan du få den där också. Så. Det är de där mina saker! Ja, sanningen. Jag har inget trä, så det är ingen svärd. Men om du hittar det så kan du få den. Vi kan, här. Du kan ta... Hur kan du betraya mig så här? Det är så, bra, vi delar på den. Ja. Ja, du kan ta den där också. Har du en ris? Nej. Åh, nej! Vad är det här nu? Ja, han kommer teleportera oss till änd. Jag hoppas det. Spektrum. Jag hoppas inte. Ja, vem kunde annat?
Jag har ingenting. Oh my god. Jag har en creeper. Ja, ah, okej. Okay. Okay. Mörda folk bara så snabbt som möjligt, för att det kan vi spara ganska mycket på. Ja, fucking helst. Ja, jag fick två. Åh, TNT. Ah, superspel, nej. Varför kan ni inte mörda folk? Ja, vi kan inte mörda varandra. Ja, men vad fan? Det är meningen att vi ska samarbeta bara. Yes, men vad är det? Som att det skulle kunna gå. Fragget moment. Keep inventory inte på, by the way. Va? Nej. Och vi kan keep inventory. Keep inventory ska vara true. Nej. Ja. Jag fattar inte. Det är... Jag har satt på det flera gånger. Vänta, kraften stannar. Jag ska bara emergera från 400 block. Nej. Suspekt. Oj, vi kan inte dö här. Vi har förlorat tydligen. Ja. Det var Wiki mot mobsen i slutet. Ja. Vad hinner? Actually. Actually. Oh my god, jag tog mig ut. GG indeed. Ja, GG. Jäklar alltså. Som ni kanske märkte, jag vill börja med att säga det. Som ni kanske märkte så var det många saker som gick lite snett under själva eventet. Och det är något som vi vet, och även jag har suttit under hela eventet och försökt fixa alla problem som har dykt upp. Men grattis i alla fall till er hunters. Ni vann över modteamet.